第三季，妈妈记一下。Man är ju alltid garanterad att det är varmt. Ja. Man säger så. Det är skönt att ha. Ja. Du lyfter lite så kanske ställs på. Jag kommer ihåg när vi var jättetidigt där. Då sa det här språket. Så jag ska det göra. Nej. Det stod in 15. Jag tänker nog. Var du någonstans? Ofta. Ja, idag. Det var kallt. Var det? Det sätter mycket ut hur många grader det är. Inte så kallt kanske. Du kan gårdagens temp stå på. Ja. Va? Nej, alltså, Tess har ju varit hela tiden. Den här. Ja, men han fick honom förra maj. Åsa, Nisa. Hon fick den av sin lärare Åsa. Oj! Jag har sett honom förra året. Den här förra året. Jag känner inte igen honom. Ska vi se? Vilket blad de gillar. Ja, gud. Han är lite när jag fick den. Kom här, Lisa. Finns det blad som är bra? Kom här. Kom här. Det här finns ju. Det kan vara jättebra. Svart och svart. Är det ett plan? Så, ska vi gå igen? Nej, du får inte med din mat så måste jag göra med min mat. Kom nu. Ät nu. Jo, den. Tess. Va? Tess. Jag ska med huset sin mig. För alltid bevarat. Tess då. Tess, är det du? Hallå, hej, Åsa, missar du också? Åsa missar, jag har en hund. Mm.